16 kilo. Joel plockar igenom på 16 kilo. Skattajäveln, den är så jävligt stor! Jävlar! 16,3. Med tanke på det vi fick uppleva i Norrlandscup 3. Nu hade vi äntligen knäckt vårt Norrland, så var det ingen snack om att vi skulle åka tillbaka. Norrlandscup 4 skulle bli ett faktum. Och ett genomgående tema genom alla dessa filmer och resor har alltid varit att försöka satsa mer än föregående år. Med 2014 i ryggen så var ambitionerna skyhöga. Vi hade planerat allt med hela resan in i minsta detalj. Vi var klara med upplägget, exakt hur vi skulle göra, vart vi skulle fiska, var vi skulle vara. Men vi stötte på problem direkt. När vi kom upp till Norrland så var känslan borta. Den var helt och hållet borttagen. Till att börja med så möttes vi av ett vinterklimat, en kyla och ett snöblandat regn som gjorde att allting blev en utmaning. Få igång en eld, fixa mat, slå upp tält, allting blev en ansträngning. Energin tappades också, dels på grund av vädret men också för att vi hade problem med utrustningen och framförallt så var vi inte ensamma längre. Vi kommer till platser där vi alltid har varit själva och varit ett med naturen, men det springer mer människor i skogen än vad det gjorde vilda djur. Och i kombination med allt vi har haft bakom oss och att Norrland helt plötsligt blir exploaterat på ett annat sätt, i alla fall det Norrland som vi en gång har hittat, gjorde ju att vi tappade musten helt enkelt. Det gick så pass långt att vi var tvungna att kasta in handduken. Och när vi kom hem så kändes det som att den 7-åriga traditionen av att åka upp till Norrland hade tagit slut. Jag kommer ihåg när jag stängde bildörren 2014 gjorde jag det med en enorm lycka. För att då hade vi uppnått någonting som var över våra vildaste fantasier. När jag stänger dörren 1 år senare börjar det med att jag känner nästan till ett hat mot Norrland, mot mig själv. Att inte kunna leverera till sponsorer för att vi inte förberedde oss på vad som komma skall. Vi hade spelat in en riktigt bra film. Man måste förvänta sig att man inte kan vara ensam med de vilda djuren längre. Att inte mentalt ställa sig in på det förstörde inte bara resan för mig utan för alla andra också. Och Norrland kändes som att det aldrig skulle bli så likt igen. Väl hemma så insåg vi alla att Norrland är en tradition vi inte kan släppa. Hade vi knäckt ett Norrland skulle vi kunna knäcka ett till.
Med mallen från Norrlandsguld 3 så hade vi goda chanser att finna en ny guldgruva. Det var ingen snack om att vi skulle tillbaka. It's time to grow where the trees have grown. Feels like home. All planering gav resultat och känslan påminner om känslan vi kände första gången för 7 år sedan när vi kom hit. Before I go. Trots tusentals mygg så har det aldrig varit lika skönt att vara tillbaka i Norrland. To where the water's clear and pure. So I'll go back home. 10 påsar? Nej, jag tror inte det. Det tror jag. Skojar? Nej, jag tror fan inte. Jag kommer ihåg min första känsla från när vi hade landat den första riktigt stora fisken var en helt enorm revansch. Fy fan vad jag vet att det ser sönder. Kameramannen själv. Suget kom ju tillbaka hos alla. Vi började fiska på platser som vi såg stor potential i, som vi aldrig hade besökt. Vi fick tillbaka ett hopp som var helt annorlunda mot hur det var tidigare år. Mountains are all around. Ain't no problem for you and I. If yours is high, I will go by your side. I'll go back home to where the trees have grown. Första nya stället som vi besökte så smäller vi på en fisk på 110 centimeter. Yeah, I'll go back home to where the trees have grown to reset my mind. Man blir rökt. Blir det rökt, ska Back up, I'll leave this mess behind to save my time. And the good and right. And the good and right. It's all good now. En av de sista dagarna på en plats som vi också har rekat länge, lyckas med att plocka en riktig krokodil på 120 centimeter. Och det är den fisken som jag är mest glad för idag. Och en av de absolut finaste fiskar jag någonsin har sett. Kontroll mätt 120 10 plus.
fan vilken fin fisk. Jag är så jävla skakig så att jag inte ens kan prata nu. Fy fan vad fin. Fy fan vad fin. Jävla as alltså. Lyckan och revanschen var total. Att få dela med sig av våra resor via Norrlands guldfilmerna har ju också blivit en tradition. Och varje gång vi sitter ner och pusslar ihop det här Norrlandspusslet så inser vi shit vad vi har varit med om grejer. Första gången jag packade väskan norrut var jag bara 16 år gammal. Och när man tittar tillbaka på de 7 år och det material vi har fått varje år så inser man vilket jäkla äventyr vi grabbar varit med om. Nej, är det 16 kilo? 16 kilo! 16 kilo! Håller du? Nej! 16 kilo! Vi måste hålla. Jävlar vilken stor fågel! Ja, hur börjar resan? Jo, Theo faller igenom hela skiten. Vad säger vi Hedskog? Någon klipp i kommentar? Patrik har blivit bästa kompis med en älg. Jävlar vad nära han får komma. Och lite närmare tack. Det tycker jag alla. My name is Bear Grylls. No, it's my name. So I'll go back home to where the trees have grown, and I'll sing my time. Yeah, I'll go back home.
to where the war